Jag tänkte vi skulle kolla lite på hur man snabbt kan variera detaljer på en skiss. För ofta så är det så när jag pratar med en elev och säger så här: ja, men bra jobbat, gör några fler skisser på den där så ska du se att du verkligen är i land. Då blir eleverna så här: åh nej, jag vill inte göra om det där. För då är det så att man kanske har gjort en väldigt noggrann och utvecklad skiss som man har jobbat rätt mycket med. Och då har man ingen lust att göra en till lika noggrant. Men det behöver man inte. Kolla här. Här har vi en bricka som jag tänkt göra. Och det är en sån här serveringsbricka som man kan ha i sängen eller sådär. Om man ska bära med sig. Och jag är inte riktigt nöjd med hur själva handtagsdelen är. Kortsidan. Jag har bestämt att den ska vara så här stor. Så här kommer handtaget vara. Då blir den ungefär något sånt där kanske. Och om jag ändå har bestämt storleken på den, då är det mycket, mycket lättare att utgå från det. Kolla. När jag vet storleken, då kan jag ju använda träbiten som mall och rita i skala 1 till 1. För att ha den som mall så, då har jag två mallar. Och så kan vi ha, vill jag ha ett handtag som är lite rundat ner till. Och lite rakare upp till. Så vill jag att den ska se ut något sånt där. Det jag egentligen gör just nu, det är att varje streck som jag drar på pappret, det är någonting jag kommer såga bort från den här träbiten. Det är därför det är smart att rita i skala 1 till 1. Alltså i verklig storlek, lika stort som du ska jobba. Nu ser ni att den här blir asymmetrisk. Jag försöker rita den så att den blir lika på båda sidor. Men den blir inte det. Och strunta i det. För ofta så är det så att man stör sig så mycket på att den är ojämn. Och därför kan man inte se formen riktigt. Men på en sån här snabb skiss så spelar inte det någon roll. Man kan vara noggrannare senare. Annars så skulle jag kunna göra något lite mer, ett hjärtformat handtag. Något sånt här. Så, och så vill jag att den här ska vara mera sågtandad. Nu har jag snabbt gjort två olika skisser, två variationer på kortsidan. Om jag inte har sån tur att jag har en sån här träbit, då kan jag göra så här istället. Nu har jag ritat upp några olika bitar. Kan vi skissa lite? Vi har en rundad så ska den gå lite så där. Vi kan ha ett lite fyrkantigare handtag. Och så kan den gå ner lite här och ner lite där. Så. Vi kan ha någon sån här form på handtaget. Den där tyckte jag var fin. Den vill jag utveckla. På det här sättet så kan man ganska snabbt göra flera olika varianter. Alltså alternativ på sin skiss. Eller på någon enstaka detalj på skissen. Mot slutet så vill man ofta göra en lite mer noggrannare skiss. Alltså mot slutet av idéutvecklingen. Nu menar jag inte i slutet av arbetet. För där har skissen ingen större funktion. Utan mot slutet när jag har kommit på, jag har skissat och jag har gjort lite olika varianter. Då vill jag kanske göra en noggrannare skiss. Och det är bra att göra en sån skiss så att den liknar en ritning. Eller i alla fall inspirerad av en ritning.
Men det kan vara lite jobbigt för den som är ovan att teckna. Jag ska visa hur man kan använda sig av stödlinjer för att få för att enklare göra en sån skiss. Vi säger att jag ska göra ett sånt här skåp. Lite allmogeskåp med ett krön här uppe. Hålkäll här. Hålkäll här. En kvartsstav här. Och sen en liten pedestal som den står på. Om jag nu ska rita, så att säga, välta det här skåpet åt sidan och rita det från sidan här. Det många gör då, det är att de ritar det på ett annat papper eller en bit ner. Jättejobbigt att sitta och mäta och få det i samma storlek. Använd istället stödlinjer. Jag ska visa. De har gjort stödlinjer för alla bitar på den här. Nu börjar jag med att rita ryggen. Jag kan rita den här. Och sen så är skåpet ungefär så här tjockt. Och sen så har vi... här har vi en kvartsstav som går ut. Den går ner här. Fel, det var en hålkäll som går ut här. Går den ner. Och så har vi en kvartsstav här. Och sen den lilla pedestalen. De går över här. Och här har vi dörren. Om jag vill rita en öppen dörr så kanske jag kan göra så här. Jag vet att dörren är ungefär 5 cm. Så vet jag att dörren är här. Och här kommer nästa hålkärl. Går upp så. Och sen så har vi krönet runt om här. Och då kanske krönet ser ut så här från sidan. Så. Nu har jag snabbt ritat skåpet från sidan också. Och vill jag rita det uppifrån till exempel, så kan jag göra på samma sätt för att föra över linjerna dit eller dit. Neråt allt är det mest korrekta om man vill göra som ritning. Säg att jag vill sätta ut mått på den här nu då. Då skulle jag göra så här. Det är egentligen på samma sätt som med stödlinjerna. Här börjar vi med det längsta måttet därifrån och dit. Så gör jag en liten pil här nere. Vi ser att det är 20 cm och skriver jag 20 där. Ska jag vara supernoga så skriver jag allting i millimeter. Och så kan jag skriva millimeter här uppe i hörnet. Jag tycker inte att det är så himla viktigt. Men ska man vara korrekt så gör man så. Och så skriver man ut nästa mått här. Det kanske är 18 cm eller 180 mm. Som sagt, om du ska göra en skiss och har möjlighet, så använd gärna det material du ska bearbeta som mall till skissen. För då är det mycket lättare att jobba i skala 1:1, alltså i verklig storlek. För det är bra så att du ser, då får man en helt annan känsla för hur det kommer bli. För det är ju lika stort i verkligheten. Och sen tänk på det. Sätt gärna ut mått som jag gjorde här på bilden alldeles nyss. För det blir mycket noggrannare och väldigt, väldigt tydligt vilket mått det faktiskt är. Och sen så tänkte jag avslutningsvis att jag skulle ge ett litet tips. För jag har märkt att det är väldigt svårt att uppskatta i centimeter hur stort någonting ska vara. Säg att jag ska göra den här brickan nu. Är den 20 cm, en 40 cm, det är svårt. Och när man bara drar till med något så är det inte alltid det blir så proportionerligt och snyggt. Därför
Så gör istället så att hjärnan är väldigt skicklig på att bedöma avstånd i känsla mellan händerna. För det har vi övat på. När vi tar på grejer, när vi fångar en boll. Vi övade på att mäta avstånd med händerna. Så om jag vill att min bricka ska vara så här bred. Det blir bra. Gör istället att du håller den så. Och så ber du en kompis mäta. Vi kollar. 28 cm. Perfekt. Då har jag det måttet. Och så vill jag att den ska vara så här lång. Och så ber jag en kompis mäta. Vi säger att det är 42 cm. Det blir oftast bättre. För då har man, då är den så stor som man vill att den ska vara. Och inte bara en siffra som man har kommit på. Hoppas du kan ta till dig de här tipsen och lycka till.